Välkommen till en ny veckovlogg. Det här blir lite mer av en helgsvlogg kan man säga. Idag är det fredag eftermiddag. Klockan är 18. Vi ska fara iväg på hockey nu. Det är Modo mot Vimmerby, tror jag. Så det är väl kanske inte det... Vad ska man säga? Det kanske inte är den bästa matchen, men jag försöker kolla på varje hemmamatch på plats, så det är roligt. Det är väl ett av de få intressena man har utanför jobbet, så jag försöker liksom ägna lite tid åt det. Så vi återkommer väl när jag är tillbaka från matchen på väg hem kanske. Så får vi väl se vilket humör jag är på då. Det har väl gått lite tufft för Modo, ska man väl säga. Men nu, senaste matchen mot Kalmar var ju riktigt bra. Lite mer energi i laget. Och sen så har vi fått in Augustberg nu också, så det känns som en riktig drömvärvning. Så vi återkommer efter matchen, så ska vi se vilket humör jag är på. Och så sen fortsätter vi imorgon, lördag. Då är det lördag kväll. Jag har faktiskt skottat lite här nyligen. Jäkla otur att det snöar liksom, så man får skotta. Tråkigt, något. Ja, men jag spelade inte in någonting igår efter hockeyn. Var lite irriterad. Dålig match. Så att jag sket i det. Nu vann de ju faktiskt, men jag tycker att man ska ta 3 poäng mot Vimmerby. Det var en bra start. Sen var det mycket slarv i andra. Men ja, de lyckas ju re upp det i alla fall. Nu släpet här inne. Skulle ta en sväng igår. Hämta några grejer. Men då hade däcken låst sig, eller hjulen. Så de hade frusit fast. Så det är tacksamt att kunna tina upp det lite. Men det vi ska göra nu är att ni ska få följa med när vi far till vårt andra garage. Vi ska börja städa ur det. Vi ska säga upp det och flytta ut därifrån. Nu när vi har det här garaget. Och när det här bygget kommer igång så är ju tanken att vi ska flytta hit allting när det är klart liksom. Men det andra garaget, det är kaos där nu, som ni kommer få se, tyvärr. Vi har bara liksom ställt in grejer där, kastat in grejer. Det är som ingen som har varit där på ett halvår typ. Men det finns lite att städa, så att säga. Avslutar här och så beger vi oss mot stan. Välkommen till kaoset, så här ser det ut. Ja, det var väl kanske inte så dåligt som jag trodde, men det är ju inte... Det är inte direkt välstädat. Ja, det här har vi haft i typ... Är det 4 år nu kanske? Nästan sedan starten. Så det har ju hunnit bli en del. Men det har varit riktigt bra att ha. Kunna tina upp grejer, skruva i bilarna. Ha lite förvaring. Ja, här ser ni. Det här är tvättriggen vi har på sommaren. När vi tvättar. Sen har vi haft lite fikarum. Toa. Ja, förvaring. Och här inne har vi haft ännu mer förvaring. Det här vet jag faktiskt inte vems batterier det är. Kanske är Alexanders. Här har vi lite kedjor. Ja, oljor. Lite hydraulolja. Här har vi en stötta jag håller på att repa. Jag har alla delar till att bygga ihop den. Den har gått av, så jag har svetsat på lite förstärkningar. Men de här 2 kolvstängerna är lite skeva, så att de måste pressas. Här har vi några bandspännare. Jag håller på att bygga om till hjulbanden. Ja, gammal åkmotor. Det hinner bli en del liksom. Nu är det väl ganska bra ordning här inne. Tanken idag är väl inte att vi ska börja forsla bort så mycket grejer, utan vi ska städa så att hyresvärden kan visa upp hur det ser ut för framtida hyresgäster. Så jag tror jag ska försöka sätta kameran någonstans, så kör vi en liten timelapse. Hittar jag inget bra ställe så filmar jag lite när vi är klar sen.
Sådär då, liten snabbstädning. Vi vill inte filma någonting. Det är som ingen städkanal direkt. Men nu är det i alla fall lite mer representabelt om man ska visa upp det för nästa ägare. Städman. Ja, men imorgon så är det söndag. Då ska jag faktiskt fara och hugga lite grann. Det blir istället för i fredags. Då hade jag en liten kontorsdag. Och sen ska vi även spela in en ny En dag i skogen video. Så Hugo kommer vara med och filma lite imorgon. Så det kanske blir lite behind the scenes på den kan man säga. Och nästa vecka så kommer vi inte köra någon sån här vlogg, för då ska vi till fjällen med företaget. Så vi kommer hoppa över den veckan. Då var det söndag och vi har hållit på att spela in lite av En dag i skogen. Det är så att jag tänker liksom köra lite behind the scenes. Det är lite svårt, men Hugo springer runt här och filmar. Så vi ska se om jag lyckas fånga någon gång. Nu vart det lite avbrott här. Jag är och hugger. Men William är och skotar idag och ringde, så att det får en slang på skotaren som man inte hittade. Så vi ska ses i kojan och så ska jag se om vi lyckas göra någon specialare. Det där är irriterande. Vi ska ju egentligen ha varje slang, men nu verkar det blivit glömt och beställa senast den for. Det är väl sånt som händer, men det är inte så bra. Så vi ska se om vi lyckas få ihop det. Jag ska försöka filma något därifrån. Och sen tänkte jag att vi avslutar den här vloggen med att jag ska lyckas fånga in kameramannen här. Och så ska jag låta han hugga lite grann, så ska ni få se hur det går. Det är jag ganska spänd över själv också. Så nu är det bara knata till kojan. Tur det inte är så kallt idag, men dum som jag är så lämnar jag jackan i kojan. Ja, där är han ju. Han verkar köra drönaren. Det är ganska blött här. Det är som ett kantslag mot en myr. Men det håller ihop bra faktiskt. Det är fördelen när skotaren är lite efter på vintern, att det hinner frysa en del. Det går ganska fort. Bara att den är en vecka efter gör mycket. Här var det dock ett jäkla ding. Var inte så farligt långt till kojan. Här är han. Kamerakingen. Vi ska se om vi hittar någon. Vi kommer inte att ha exakt rätt slang. Men det är vid sådana här tillfällen det är bra att kunna kapa och bygga ihop en egen. Dock tror jag vi kan ha hittat rätt slang här. Ja, det vore ju enkelt. Vi kan ha haft lite tur. Nope. Återkommer. Ja. Det här kan ju vara det konstigaste ni har sett kanske. Men vi hade en extra slang som var alldeles för lång och fel koppel. Så vi lyckades kapa den och så tog vi den här staven från gamla. Men det här är en 5/8 slang och koppel och vi hade bara 3/4 sprätthylse. Så att det var ju riktigt dåligt, men jag tror att det kommer hålla tätt. Så William ska få fara iväg och sätta på den här. Och så skriver vi väl i Hugo får klippa in om det funkar eller inte. Och det här är alltså bara en nödlösning till ni som inte förstår. Imorgon kommer vi med en riktig slang. Så ni som håller på med hydraulik kanske mår lite dåligt nu. Sådär då, äntligen är det dags. Vi ska avsluta vloggen med att vi ska tvinga kameragubben att hugga lite. Annars är det han som bestämmer vad jag ska göra, men på de här vloggarna så är det jag som bestämmer. Och då ska han få prova att hugga lite, så får jag sitta bakom kameran. Det är ju alltså
Vi ska se här. Vi ska switcha plats bara, vi återkommer. Det här är alltså Hugos första gången han sitter i en skördare faktiskt, tror jag. Lite skoter har vi kört. Ja, han har kört lite skoter och provat på. Men han har ju dock klippt alla skördarvideos. Bland annat lär dig köra skördare, så att jag antar att han kan knapparna här. Det verkar han dock inte göra, men vi ska bara hugga klart slingret här. Det är bara typ 20 meter så att... Men du kan börja klicka på den där gröna knappen, eller röda knappen, så den blir grön. Och nu, om du rör spakarna nu, så rör sig maskin. Det där är som en säkerhetsknapp. Och sen har du arbetsvarvet där. Och så har du fram där. Och ska du backa så klickar du på vänstra fotpedalen längst den. Ja. Du ser, då ändras det på skärmen. Ja, fram och back. Och sen du kan ju prova försiktigt med en spak liksom. Ja. Och så högerspaken så svänger du aggregatet. Ja, stopp. Du säger att du kan inte svänga det runt ett varv som gripen, för då får ju slangarna. Och så den här behöver aldrig röra utskjut, för den kör sig själv. Men där har du att du tiltar upp. Och så när du ska kapa så är det, då klickar du neråt. På samma? Ja, då stänger den först och sen kapar den. Allt automatiskt? Ja. Ja. Så nu ska Hugo ta sitt första träd i hans liv. Vilken... Du kan ta den där tallen och lägga i den där högen till vänster där. Så ta den där rakt fram och så fäller du den rätt till höger. Nej, inte så. Ja, till höger. Det här är då alltså, för ni som aldrig har kört en maskin, så är det ungefär så här det kanske ser ut just då. Hur är det djupt ner? Ja, men lite till kanske. Så där typ. Och så nu håller du in den där då. Neråt? Ja. Håll in? Ja. Och vad händer då? Då ska du först stänga den. Så. Och nu kapar den också, för du höll i. Och nu kan du lyfta lite grann. Högra spaken mot dig. Ja. Och så klickar du på mittenknappen på vänsterspaken. Då tiltar du ner. Alltså här? Ja. Den som är lite högre. Och så om du nu duttar på samma som du kapar, då kommer den börja mata. Jo, men då kommer den falla ner också. Och så kan du klicka lite på tilt ner igen. Och nu då? Ja, nej. Nu vart det fel knapp. Då kan du sänka ner lite grann. Så stopp. Och så klickar du på tilt ner. Vänstra. Vilken var tilt ner? Vänstra spaken. Den som sticker ut. Sådär. Ja. Och så kan du dutta lite grann på höger spaken. Näst längst ner. Ja, nu får du ta tag. Far längre till höger. Så att du liksom. Nu kan du ner. Och så, ja. Sådär. Sådär, och så nu näst längst ner på högerspaken har du en knapp. Ja. Tryck på den, dutta lite grann. Sådär, dutta på den, så. Så. Nu tar vi med lite risa. Och nu kan du kapa av trädet igen. Eller ja, det är en liten fuling, men vi kan backa lite grann först. Sådär, och så nu kapar vi där, säger vi. Och nu ska du absolut aldrig klicka på den där, för då tiltar den upp. Nej. Så du ska klicka neråt. Dutta på den neråt. Den här ner. Ja. Hur mycket ska jag köra? Sen stängde du inte dörren. Du ska ju lägga dig in där högen. Ja, men kapar den automatiskt eller? Ja. Nu är det där egentligen en klen timmer, men du har ju som 2 träd där i, så att det är inte en klen timmer. Så du kan lägga den in där högt. Nu det är bara att hålla in den där knappen, så kommer den kapa när det är dags. Så. Så. Och nu kan du köra lite till höger med hela alltet.
så att du lägger riset framför dig. Och så nu tiltar du upp. Och det var på den jag missade förut? Ja, precis. Då öppnar du först och sen tiltar du upp. Jajamän. Det är svårare att komma ihåg vad knapparna gör om jag ska vara helt ärlig. Ja, jag förstår det. Och så tar du den där tallen där rakt fram kanske. Den där. Ja, för där kommer du inte ta det emellan. Hur kan jag fälla den bara rakt? Ja, det blir jättebra. Ja, och kapa var... Ja, om du håller in den där först nu liksom lite lagom tills den är stängd. Så kommer så, lite så. Och så nu om du håller in kommer den kapa. Sådär, lyft. Och så kan du vrida lite mot högen. Ja, kanske åt andra hållet och så vrider du liksom hela aggregatet mot högen. Sådär då. Och så lite mot dig. Och så nu tiltar du ner. Och det var... Det är liksom den där på mitten. Den använder du hela tiden nästan. Ja. Så är det bara dutta lite nu på ner. Ja. Då liksom faller den. Och nu är det bara att hålla in den. Det blir en jäkla fart när du ska aptera. Och så släppa det här riset framför mig bara. Ja, exakt. Jag ser, nu börjar han komma in i det. Då hade jag tagit den högra av de där 2 tallarna. För du kommer igenom. Mellan där. Ja, det kommer du emellan. Så då vill du göra en snygg väg. Så då är det bättre att ta den högra. Ja, så kanske. Typ. Och så bara köra. Ja. Tilta ner. Och nu är det inställt så att den väljer ju tall automatiskt. Om du inte väljer något annat. Om det är en björk eller gran måste du välja träslag innan du kapar. Fällkapet alltså. Och så bara... Ja, nu kan du vrida och ta den lite grann kanske så hamnar den liksom snyggare. Det var lite sent. Ja. Det vart helt okej. Och så lägg på grisen. Ska vi prova en fler träd kanske innan du... Han får bara ta 2 träd till. Vi har inte mer minne i kameran. Du ser de där 2 granarna skulle du kunna ta. De nära varandra eller? Nej, det är en tall och en gran. Du kan ta Du vill ha gran. granarna? Ja, om du kör fram maskin lite grann då kommer du lite närmare. Och så svänger du lite grann. Det är på höger. Den som sticker upp där. Sådär. Och så får du göra sådär nu, annars kör du in i trädet. Just det. Och så måste du klicka på hyttknappen. Så där kanske. Då kan du ta den där lilla granen som du är nära först. Och då gör du precis som vanligt, bara att du inte klickar tilt ner. Ja. Ska bara köra ut och skala och annat. Så. Ja. Sådär. Lyft upp lite grann. Och så ska du försöka... Eller ja, du kan ta tallen förresten, för den är lite ful där uppe. Och då för att inte skada granen så måste du ta tallen liksom så. Sådär ja. Och det du kan göra nu är att nu klickar du tilt upp. Alltså den där du egentligen inte får klicka på, för då kommer den öppna allting. Den? Ja. Okej. Den kommer inte... Nej, håll upp den. Sådär. Nu har den öppnat allt och så håller den kvar granen. Så nu försöker du... Nu är nedre kniven lite fast. Du måste närmare hit. Ja. Sådär. Och så blir det lite höger. Så. Och så mot. Ja, det är imponerande att du ser någonting. Ja, man får gå på känn.
Och så lite höger, liksom du kan komma lite därifrån. Och så liksom vrider du aggregatet lite. Så ja. Och så kör du tills du typ känner att det tar stopp. Så där kanske lite längre, jag vet inte. Och så nu håller du in kapknappen igen, den där automatiken. Då kommer den först stänga. Så. Ja, och så kapa. Håll in igen. Så. Och så... Och nu är svärdet fast ute. Nu ser nu den där röd. Så prova lyft lite grann. Lite försiktigt. Så rakt upp ett bra. Ja, där släppte den. Ja, prova dra bak och se om du har med den någon. Ja, men se på 1000. Det verkar ju som det. Båda är med. Nu kan du backa lite grann, skulle jag ha gjort. Så att man vill aldrig liksom ha aggregatet för nära maskinen. Ja, det blir bra. Sånt. Och så klickar du tilt ner. Och så svänger du rotatorn lite höger samtidigt. Så ja, perfekt. Och nu är det bara att hålla in standardknappen. Ja, och det blir inget mer, som där kan du lägga framför. Ja. Nu har du fått prova lite. Ja, nu har ni fått se det, ja. Ja, men så här är det liksom. Och nu är ändå Hugo duktig. Det finns ju sämre liksom exempel man har sett utan att de är dåliga. Jag skulle ändå säga att det här gick bra. Men det här var ju... Så här kan det se ut första gången man kör en skördare. Så jag tror vi avslutar veckans vlogg här. Och så som sagt, som jag sa tidigare, så kommer det inte bli någon nästa vecka. För nu åker vi till fjällen och kör skoter med firman. Så att det ska vi inte filma. Utan vi ses om 2 veckor. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light.